Okej, så jag såg det här tricket eller tipset på en Youtube-video. Och jag spelar in det här vid datorn så att det ska vara lite enklare för mig att ha bra ljud och visa och så. Men så som jag förstår det så ska man gå in på Google Flights. Och tricket här, det är att sätta in var man ska åka ifrån. Men inte sätta in vart man ska. Så kan man ju självklart välja dag. Om man vill ha ännu billigare så väljer man inte ens dag. Så nu om jag väljer så är det liksom från 8 maj och det är ganska långt bort. Så vi säger att det är i alla fall från kanske idag och till då. Och så säger vi också att det är en enkel väg, en person. Och nu, istället för att söka någonting så trycker jag bara här på kartan. Och då börjar den direkt visa tips på var jag kan åka för billiga priser. Så här ser vi till exempel att det var en Londonbiljett för 99 kronor. Det ser ganska billigt ut. Eller Milan 79. Det är så här helt sjuka priser. Oftast är det här eh, Ryanair eller... Någon som har lagt upp något så här billigt skampris. Men där man i utcheckningsprocessen ändå blir projicerad någon typ av eh, uppblåst administrativ avgift. Så att det ändå blir eh, något dyrare. Men vi kan kolla här i Sverige då. Typ Skellefteå-Luleå-trakterna. Här har vi liksom en luleå för 54 kronor. Eller Skellefteå 136. Här kan vi kolla då. Från då Stockholm till Skellefteå så har vi SAS-biljetterna som kostar 490. Vilket är kanske ish standard. Och det här är ju förmodligen då också biljetter där det inte är något incheckat bagage. Utan det är i stort sett handbagage att åka. Men vilket är biljetter som funkar helt perfekt för en sån som mig. Ifall jag till exempel ska åka och hälsa på en kund i Stockholm eller så. Så om man tar Ryanair här. Och Nu hoppar den här upp i bred skärm sådär. Då ser vi här att eh, jag får förslag på Best Flights Ryanair. Eh, då ser det ser ut här som att det är eh, lite oklart när exakt det här är, men jag tar den här flighten för får vi se vad som händer. Eh, ska jag bara så här. Nu blir det lite så här. Bred skärm här men 136 kronor uh, Och det verkar vara den uh, 24 augusti uh, Så det var ju inte så flexibelt um, Men uh, det kommer ju få det priset om man vill uh, Men uh, om vi byter här då från uh, One way Reset Och så tar vi Ja här har vi till exempel också ser vi 29 kronor uh, Den här dagen 29 april. Så det är ett ganska lätt sätt att hitta de här priserna ändå. Om man bara kollar här. Det skiljer sig ofantligt mycket på att åka torsdag liksom den 26 är det billigaste biljetten 2 Och här på måndag är det 83 kronor. Så kan man tänka sig att resa med Ryanair. Och inte ha något bagage. Då kan man bara klicka sig vidare här. är den här upplevelsen inte så bra när jag visar på det här sättet. Men då väljer man liksom vilken flight man ska ha. Väljer vilken typ av biljett det ska vara. Och då försöker de alltid sälja på en högre priser med de här designen. Så man får vara noga här med att klicka faktiskt på 82 kronor. Ehm, och så här igen bara, och vilken vill jag ha? Nej jag vill ha value fair fortfarande. Man måste liksom ha riktigt tung, tunga rätt i mun. Och de, de försöker också så här få en att logga in och så, men det behöver man inte. Man trycker bara på 'later' och så skippar man allt det här tramset som de försöker pracka på en. Eh, 'Continue' eh, Liksom, man, man får vara lite för, ja, just den där var ju någonting som man kanske behövde. Eh, passengers, Mr Niklas Lundberg eh, och så får jag välja här då, nu blir det lite extra. Det här är också en liten ful grej. Nu får jag välja sitt plats. och då kan jag ta den billigaste här. Typ 42 kronor. Här. Perfekt så. E, gå vidare. Och bara, vill ha fast track 99? Kronor. Nej, det är så massa mer försäljning. Man måste bara blunda för det. Här igen, bara massa mer försäljning. Nej, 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 nej. Och continue. Uh, och liksom, nu är jag liksom klar, då kan jag kolla i min flight basket Och så ser vi här att min stol här, är 42 kronor. men skit i den, nu är det 124, skit i den, nu är det 82. Check out, 82 spänn till Skellefteå, Enkelväg Ganska bra pris. Så testa det, om ni ska åka enkel väg någon gång.